Ja, jag ska få besök liksom alldeles strax då. För Emma, hon brukar säga så här liksom. Ja, kan inte du vara som alla andra när du sover? Och kan inte du köra bil som alla andra? Och så där, kan inte du baka som alla andra liksom så va? Alltså, inte i resbil. Och kan inte du rida som alla andra? Och liksom, kan inte du vara som alla andra med dina hästar och sluta gå promenad med dem? Och så där, vad säger hon hela tiden med alla andra ska jag vara som va? Vem är det? Vem är alla andra? Alla är ju ett ryskt tjejnamn, förnamn så va. Och andra, eller Andersson sa hon, alla Andersson, eller alla andra så va. Vem är det? Och när kommer hon? Eller han? Och liksom, hur kommer det sig att denna alla Andersson, andra eller vad hon hette, kan precis allting? Jag tycker det är lite läskigt. Och så får bara vänta till alla andra kom. Välkommen alla andra får väl säga då vad duktig du är som kan allting. Ja, så får du bli.